Stymer visar att han gärna vill ha bollen, men Hansson vill ha en trea men får ingen, med en tip in utav Sökar upp i 43. Ja, det blir en fin passning till George som missar den, men så kommer Kentwin Smith ifrån 100 idag. Och där kommer en trea. Det är nästan 5 minuter kvar och man har 4 poäng kvar till 100. Vad säger Quinn? Ja.